Why don't you talk to me anymore? And he said, you're old news. Avsnitt av Längs Rönne och podcasten från Rögle BK. Forstadens bollklubb. Där måste du kolla upp faktakoll innan han... det är faktiskt rätt. Men det är faktiskt helt rätt. Det ligger Olsson här och drömmer om ett handslag faktiskt var ett handslag. Eller när ett handslag faktiskt betyder något. Ja. Det är lätt alltså. Är det ju att sitta sådana här på det? Sitta och snacka sitta snacka med det här. Så får man närmast in några. Jag vill inte förlora på detta. Jag vet att jag minns ingenting dagen innan. Och absolut inget dagen efter. Förståeligt. Men 1980 säger du, och vi har en vinnare. 1975. Är det så? Ja, det är faktiskt. Ja. Det är match. Vilka var det match mot Skellefteå? Ja, det var... Oja. Längs Rönne Å. Längs Rönne Å. Efter en veckas landslagsuppehåll så är Längs Rönne Å äntligen tillbaka igen. Anton Toft, hur har du spenderat landslagsuppehållet egentligen? Du fick ju inte klippa en podd förra veckan. Ja, det var ganska skönt faktiskt. Det känns som att jag behövde få ta en paus. Vi behövde ta en paus och lyssnarna behövde lyssna i kapp lite. Det känns som att man... Ja, men det är svårt att bara lyssna på en podd varje vecka. Man måste, ibland så missar man ju någon och då hamnar man efter. Så det är bra att vi även den fick lite landslagsuppehåll. Men ja, mitt landslagsuppehåll har varit lite hockey. Och det känns rätt skönt. Ja, fotboll. Mycket fotboll. Ja. Det har varit en otrolig fotbollshelg för de som är fotbollsintresserade. Så. Ja, det får man ju ändå, säga. Undrar vår gäst i den här podcastavsnittet är fotbollsintresserad. Det kanske vi får dyka in i här lite senare. Nu är ju landslagsuppehållet över och vi går in i en ny matchvecka för herrarna. Så är det HV hemma på torsdag. Och det blir ju seger innan uppehållet mot Luleå borta. Du var med uppe i Luleå. Hur var känslan när jag åkte därifrån? Ja, men det var otroligt lätta axlar kändes det som. Det var väldigt stor glädje. Det känns som att de har väntat och väntat på att det här ska komma. De har varit nära, de har spelat bra på bortaplan, men det har inte riktigt gått hela vägen. Och det känns som att de fick både spela bra och fick utdelningen som de förtjänar. Så att det blev ett perfekt break, eller perfekt avslut innan breaket, även om det kanske kom lite olägligt då när de väl vann, som Linus Sandin sa efteråt. Ja, kan man ju alltid dividera fram och tillbaka. Men intressant vecka också för herrarna. Nyförvärvet Henry Bowlby är på plats i Ängelholm och tränar den här veckan. Och kan ju då finnas med mot HV71 på torsdag. Intressant att se vad han kan bjuda på. Damerna har också match den här veckan. Rödorp är borta på torsdag. Inget derby på söndag. Flyttat till den 6 december. Mer information på hemsidan. Men nu nog snackat. Nu får vi involvera dagens hedersgäst i den här podden. Väntat tillräckligt länge. Ja, för den här personen nyttjade också landslagsuppehållet kan man säga på ett sätt och tyvärr säger vi väl ändå avslutade sin karriär. Vi säger välkommen till nummer 90, Ted Brithén. Tackar. Det har gått några dagar nu sedan beskedet kom att du inte kan spela hockey mer. Hur har de senaste dagarna varit för dig? Det har väl varit bra. Känns ändå skönt att kunna, jag menar, att ett beslut har tagits och att det har kommit ut så att man kan på något sätt gå vidare med livet i sig. Och det har varit många som hört av sig och väldigt fina ord som man har fått höra och hela den biten och många tankeprocesser också när man går ut med en sån sak, så man får sig ändå fundera så här, ja, men den här lilla grabben som växte upp i Ängelholm och började i Rögle 96-97 och man hade en dröm och så lyckades man uppfylla den drömmen kan man väl säga. För drömmen var ju att spela i Rögles A-lag, det var det alltid. Och sen då på den tiden var det att man skulle gå upp till elitserien som det heter då. Och det fick man också göra. Och addera grejer på det. Så det var ett spännande dagar. Ja, du sa att du satt där ner och skrev ner lite tankar och då som det slog dig på riktigt att nu, vad det är som egentligen har hänt de här senaste dagarna liksom.
Ja, men ja, precis. Jag satte mig ner och tänkte så här, men jag kan lika gärna skriva ner de här tankarna jag har i huvudet så det kommer ner någonstans. Och när man gjorde det så fick man ju ett ord som kommer upp i huvudet. Det är ju tacksamhet egentligen för vad sporten i sig, alltså hockey, har gett den. Och med start med att ha en farfar och en pappa som har ett stort intresse, och så bygger man upp en dröm, och så har man bröder som spelar hockey och en lilla syster som är hejaklackledare när man är liten på läktaren och drar igång föräldrarna och sådana saker, och en mamma som dedikerar egentligen sitt liv till att köra en fram och tillbaka och sådana saker. Så man är mycket att tacka där, och sen mycket att tacka hockeyn för att lära känna så mycket människor som man ändå har gjort och skapat kompisband som man antagligen har resten av livet på något sätt. Även om man inte träffar dem varje dag så kommer man ändå ha kvar det på något sätt. Jag har fått lära känna er. Ja, bara en sån sak. Ja. Det måste ändå vara ganska högt typ. Absolut, det känns bra. Så det är kul att komma in hit till er grabbar. Nej, men jag tänker du måste ändå ha gått där hemma och mer eller mindre blivit vän med tanken på detta. Men sen när det blir definitivt så blir det väl något helt annat liksom. Ja, men man har haft den här hockeyspelare eller röglespelare. Ja. Nu blir det att man får addera det här FD. Just det. Detta. Ja. Och plötsligt då så kommer vissa grejer över den som man inte riktigt tänker på under karriären. Utan allting går ju så jäkla fort. Det går ju ett. Man krigar igenom det och man har skavanker där och man tränar stenhårt. Och så det är många bollar i luften då. Och så plötsligt så här, jaha. Det var det. Nu är det borta. Vad gör jag nu? Men som sagt, tänker man tillbaka på allting man har gjort så har man mycket tacksamhet. Ja, men det känns ju som en klassisk där att ja, men, hockeyn blir hela, eller sporten blir hela ens identitet liksom, och helt plötsligt så är du inte hockeyspelaren till och med längre. Du är kanske pappan, du är allt möjligt annat, men den där yrkesmässiga rollen är ju något man får tänka om och liksom så, vad händer nu? Det är ju, måste vara en speciell känsla liksom. Ja, jo, men absolut, det är ju det där, och det är ju som när man kommer hit till den här podden nu, man försöker att inte ha mediatränade här. Man försöker vara lite mer sig själv. Men det är ju också, ja, det är en vanlig sak på sitt sätt. Jag har ju inte fått jobba så mycket med Ted, inget alls egentligen, förutom från detta. Hur var han att jobba med, Peter? Så jag har ju känt Ted sedan 96. Det är så? Ja. Vi spelar ju i Björnligan ihop. Jag var ett år sen in i hockeyn. Så jag var ett år efter, och då var det ju med 90-erna och 91 år till viss del. Så jag har känt Ted egentligen alltid. Men just att jobba med hockeyspelaren Ted har varit väldigt, väldigt givande och roligt. Vi hade ju Mattias Sjögren i podden här för ett par veckor sedan, och han var också, han, jag tror jag sa det i den podden, att han var väldigt så här, lätt att jobba med, och man fick alltid en analytisk sida av det, och så har jag verkligen varit med Ted också. Oavsett om det har varit förlust eller seger så har Ted gjort intervjuer. Han har dessutom analyserat de här på ett sätt som kanske ingen annan hockeyspelare gör. Och det har varit väldigt tacksamt att jobba med Ted, för att mycket ligger nog i pappa Jim och den coachådran, att den har liksom inpräntats redan i Ted. Så om inte han är coach här så är det något som är väldigt snett, tror jag. Men just den analytiska förmågan och kunna faktiskt acceptera en förlust med tanke på att det ligger saker bakom och kunna förklara det. Det har varit väldigt bra med Ted. Men sen har Ted också varit väldigt intresserad också av att göra saker med media och med oss. Om det har handlat om att förklara hur en vinkel på klubban fungerar till exempel. Så det känns som att Ted har varit hockeyspelare, men han har också varit intresserad av det som händer utanför omklädningsrummet och det som hockeyspelare egentligen kanske mer behöver bry sig om. Och det har gjort att det har blivit bra grejer och man har fått en förståelse. Det är min uppfattning. Så femstjärnig att jobba med som proffs. Att du känner så. Har du varit intresserad av det som hänt utanför, eller är det bara en uppfattning? Jag är väldigt intresserad av mycket. Jag snör lätt in mig på saker och ting. Och
det är väl vissa som tycker det är kul, vissa tycker det är lite jobbigt. Men jag försöker bara vara mig själv. Och det här med att analysera och sånt, det har väl varit egentligen minst, om man tänker tillbaka, så har det väl varit en styrka i sig att man har kunnat analysera, framförallt med sin kedja, att man liksom så här, okej, vad var det som inte funkar idag? Så kollar man på video, ser de samma känsla på videon, är samma känsla som man hade på isen, och så lappar man ihop det där och så pratar man med sina kedjekamrater om vilka små tweaks man kanske kan göra. Och på det sättet så har man ju kunnat ta steg hela tiden i både utveckling personligen men också som kedja. Och sen är det väl vissa kedjekamrater som har tyckt det har varit bra, vissa har tyckt att det kanske varit jobbigt. Men de flesta kedjorna jag har spelat i så har det ju gått bättre för oss. Och jag har förstått att speciellt i SHL, jag kan inte tala så mycket för andra ligor och hockey utanför SHL så, men i SHL så är man så extremt beroende av att ha kemi i en kedja och att man alla är på samma plan med det man ska göra och det man ska uträtta. För då får man den här extra metern före motståndaren, än att man är en meter efter och måste reagera på allt. Man kan bara agera hela tiden. Agera. Man vet exakt vad den här killen är. Man vet exakt. Det är som när jag har spelat med Dennis och Sar. Jag vet om när Dennis går ner till det där hörnet och han har en kille med sig. Så bara han får tag på den pucken så kommer han poppa in den till mig i mitten. Och då håller jag mig bakom där. Och kommer den in där så vet jag ungefär var Sar han befinner sig. Så sådana här små grejer som man, om man vet om det hos varandra, så gör det så extremt mycket. Man får de här extra, det räcker med ett par millimeter nästan, och så kan det gå till ens favör. Så i och med att jag tror de spelarna som förstår det tidigt, de har mer att komma med, om man nu ser till produktion och hela de här bitarna. Små grejer, men det kan göra väldigt, väldigt mycket. Jag får jobba med mycket med fördomar om man kollar med dig, och det känns väldigt tänkande. Det är de första som slår en, att man, du reflekterar liksom, du känns som att du vill ha svar på varför hela tiden. Är det en rätt analys? Jag tror det har kommit fram ut efter saker man har varit med om. Alltså allting man är med om i livet, allting som man går igenom nu och har gått igenom, allting tar man ju som en lärdom och försöker lära sig av. Och jag tror de som inte är med om saker utan bara går igenom livet som att men ingenting händer, det bara flyter på och så vidare, de har ingenting att tänka till på, utan allting bara flyter på. Och livet är ju väldigt lätt då. Sen vet jag inte, det kan ju vara något genetiskt som jag har. Min bror är likadan, min storebror, han tänker ju också väldigt mycket och analyserar och vill framåt med det han gör och vill bli bättre och sådär. Då måste man ju ställa sig frågan varför. Och kommer ett problem upp så ska man ju inte tänka så mycket på problemet, utan okej, hur kan jag lösa det här problemet? Så går man åt den riktningen. Och där har vi väl alltid försökt vara lösningsorienterad på något sätt. Sen vet jag inte om ni är likadana. Jag är liksom, alla människor är olika, men... Nej, inte kanske så mycket, tror jag. Men klart man vill veta varför. Det tror jag. Men inte bara varför, det är väl mer liksom... Hur saker hänger ihop på... Sen har jag väl varit lite såhär, pyramiderna, typ. Ja. Man får plötsligt fram det. Och så kollar man som tusan på liksom videos på det där och liksom, hur var det här möjligt? Hur gjorde de det här? Och så blir man ju liksom såhär, det här vill man ju veta, men ingen vet. Ingen vet exakt. Det finns i böcker och sånt står det att de är 4000 år. Sen är det ju vissa som säger att de är 10000 år. Men hur länge? Vad spekulation? Den här romarrikets frågan. Kan vi ta med det då kanske? Hur ofta tänker du på romarriket? Det är ju en klassisk fråga. Jag hörde den här social media trendfrågan. Jag hörde den här från min fru liksom. Hon sa någonting om det här. Jag kommer inte ihåg vad hon sa, men hon förklarade själva grejen. Romarriket, nej, jag har inte tänkt överdrivet mycket på det. Men pyramiderna, de kan pyramiderna komma in ibland. Pyramiderna. Romarriket har väl kommit upp mellan mig och min bror. För min bror, han visste om det här med hur de byggde tekniken med betongen de hade då, eller vad man nu kallar det. Mm-hmm. Och hur de kunde bygga de här... Pratar vi om Charlie eller Tim? Charlie. Ja, Tim, han är en rolig prick att ha att göra med. extremt snäll människa och... Han gillar också att analysera saker, fast kanske mest med hockeyn. Men han har varit med om rätt mycket i livet också, så han ställer sig också en funderare då och då.
Jag funderar på, är det ett coachämne du är, med tanke på din analytiska förmåga och din sätt att se, eller det är någonting som inte har spridit sig ner? För både med team är ju coach i damerna här, och Jim har ju varit coach i, tror, alla lag i den här föreningen utom damlaget under sin tränarkarriär. Men vad står Ted Britten när det kommer till coaching? Du, jag vet inte. Jag har ställt den frågan till mig själv också. Det är ju många som tycker att man borde testa. Och det är inget, alltså, det är inget konstigt med det. Man besitter ju rätt mycket, ja, men information och tankesätt som kanske andra inte har. Men sen vet jag inte om... Man vet ju inte hur bra man hade varit i allting som är komplext med att liksom... Man har ju ändå rätt så många människor att ha hand om också. Det är ju inte bara det här, men det taktiska, det är ju att analysera det och hur det fungerar. Det är ju en bit av det, men sen är allting så komplext runt omkring. Och det är väl där jag liksom säger, men jag har ingen aning. Jag har ingen aning om hur det hade varit. Hur jag hade varit som att stå där fram och prata eller någonting sånt. Jag har ingen aning. Så därför så blir jag så här, ja, alltså dyker upp någonting och någon vill ge en ett erbjudande, så är det självklart att jag kommer ta det till ställning och fundera på saken. Och då kan man mejla in till kommunikation@trevligveckor.se, så tar vi den informationen vidare till Ted sen. Vi får se vad nästa karriär blir för dig, Ted. Men vi kanske ska blicka tillbaka lite på den karriär som vi precis har avslutat också. Och vi har ju lång text på vår hemsida om din karriär och så vidare. Och några saker i den texten som vi inte behandlar, gå in och läs den förresten på rolebeke.se. Det är ju din tid i HV. Vi skulle prata lite om vändningen, kanske J20 när du kommer hem från Kanada. Vi kanske ska börja där, eller vad säger du, Anton? Spelade i Rögle under hela uppväxten, utom ett år i Modo, när Jim var tränare där uppe. Kom upp till J20 och på något sätt så exploderade du i J20 och gör mycket poäng och så vidare. Vad hände där under de åren? Kan du berätta det? Nu är det vad jag tror. Men det är svårt att komma tänka tillbaka på det. Men det jag tror är väl att jag var rätt så sen in i pubertet och grejer. Så alla andra var ju större än mig när vi... Ja, oavsett ålder det var. Så när vi började hockeygymnasiet här, så kom jag ihåg att vi hade de första fystesterna och vi skulle ta 50 kilo i bänkpress. Och Jonas Elofsson, som nu är materialer här, han kom in från Halmstad då. Och jag tror han gjorde 28 stycken reps med 50 kilo bänkpress. Och jag gjorde en halv. Jag klarade inte ens av att göra en. Så fysiskt sett så var jag rätt så långt efter. Och sen tror jag att man krigade sig igenom J18 och egentligen bara försökte utvecklas och hänga med i den växten som jag gjorde då rent kroppsligt. Jag var fortfarande rätt kort, men jag fick stora fötter och stora händer och allting som jag gick på det hållet. Så jag, min bästa kompis, Maura kallas han. Han sa ju då på den tiden att, alltså, alla människor är så här, Ted. Du är fan så. Det tyckte han var lite lustigt. Men sen tror jag i J20, så dels att växten hade kommit i fatt, och sen fick jag en tränare som verkligen trodde på mig. Niklas Bjelke hade vi då här. Han trodde på mig och gav mig alla möjligheter. Och han har jag väldigt mycket att tacka för att jag fick de möjligheterna att utvecklas på den fronten. Blev det också då, för du öste ju en poäng i J20. Var det där du blev en så här, ja, men Ted ska vara en offensiv spelare. Var det där du fick den rollen, för att sen under din karriär så har du ju varit? Eller kom det redan från ungdomslagen att du producerade poäng? Alltså, det är svårt att komma ihåg. När vi var små, då spelade jag och Viktor Ponlinborg i en kedja. Jag var center och han var vinge. Det enda jag kommer ihåg, det var att han gjorde mål och jag passade fram. Och jag tror att vi kollade på någon gammal statistik. För min mamma var lagledare då på den tiden också. På någon gammal statistik så hade vi spelat typ 20 matcher och så hade jag gjort 20 poäng eller något sånt där. Och jag hade gjort 2 mål och 18 assist. Han hade gjort 18 mål och 2 assist. Mm. Så liksom vi spelade väldigt bra ihop.
Så vi fick vara med varandra hela vägen och sen debuterade jag i A-laget också. Även om han gick ner på backposition så fick vi ändå båda vara med i A-laget också. Så det var en rolig resa att göra tillsammans med han. Men på den tiden kan jag inte kalla mig för offensiv. För kollar man på en sån kille som Joel Norlöf vi hade då på den tiden. Han, på 20 matcher han var med, då hade han ju gjort säkert 100 poäng. Poäng. Nej, men alltså, jag skulle inte skoja att det var 100 poäng. Nej, det var sjuka siffror. Extremt duktig hockeyspelare. Sen ja, i J18 så ja, det klaffar väl inte, men om jag fick rollen offensiv, ja, antar det. Men sen har det ju varit under karriärens gång så har man varit en, jag har både spelat boxplay, powerplay och i HV fick jag göra rätt så mycket både och. Så även om man, jag tror det var något år jag vann interna poängligan där uppe ändå, men då spelade jag ändå både boxplay och powerplay. Men här hemma i Rögle så fick jag ju mer att ja, men jag skulle vara offensiv. Slapp spela boxplay, kunde spara energi in till powerplay och tänka mer offensivt. Mm. Och det var väl först, tror om det var andra året, då jag förstod att ja, men jag behöver inte vara så överdrivet defensivt lagd som man ändå försökte tänka. Utan jag kan liksom försöka mig på lite mer offensiva grejer. Och när jag väl gjorde det så gick det sjukt bra också. Och ja, den vägen är det. Man lär sig hela tiden. Men jag höjde ju på ögonbrynen när du efter, du debuterade lite sen 08-09. Men säsongen efter så bestämde jag för att stiga till Kanada. Mm. Jag blev väldigt förvånad då. Kommer jag ihåg att jag tänkte, oj, vad ska han där göra? Nu är han på väg in i liksom A-laget. Ska han då spela juniorhockey i Kanada? Varför ville du sticka dit? Jag tror, om jag bara tänker tillbaks, så tror jag att jag åkte dit mycket för att när jag var med uppe med A-laget och både tränade och spelade matcher, de här två matcherna mitt första J20 år, så kände jag att fysiskt sett så var jag rätt så bra mycket efter. Och sen ville jag ju också, man hade ju en dröm om att kanske skulle få chansen att spela i NHL en dag och hela den här biten. Så jag ville ju testa på hur det är att spela på liten rink och se hur det passar mig och sådär. Så jag gjorde väl det egentligen för att jag skulle utmana mig själv och utvecklas. Men när jag kom dit så, jag kom väl i ett dåligt tajmat läge just till den föreningen. För de satsade ungt, de ville inte ha några äldre spelare helst. Jag var en svensk och de har ju rätt så många förutfattade meningar om svenskar, så att de ville ju att jag skulle slåss och visa framfötterna på det sättet. Och när jag inte kände att det var någonting som jag ville inte spela hockey för att slåss, och det sa jag till coachen där också, han kunde väl inte riktigt acceptera det. Så de matcherna som är registrerade är ju 9 stycken, men jag tror jag spelade 2 eller 3 av dem bara, annars satt jag bara på bänken. Och under de matcherna så gjorde jag ändå poäng. Så jag var ändå offensivt lagd så sett. Men det tog rätt hårt på en ändå. Och en lärdom som man verkligen tog med sig sen. Så när man väl kom tillbaka hit så var självförtroendet kanske rätt så sargat i sig. Men jag hade ju både Pelle Svensson som tog hem mig igen. Och har Björn Hellqvist som tränare då. Det gynnade, kan jag säga. Vad var du framförallt? Du lärde dig där borta. Framförallt är väl att kulturen är helt annorlunda där borta. Man är uppväxt i Sverige och har en viss kultur här. Och när man då kommer dit så blir det rätt så krock. Det är rätt så, som sagt, man ska slåss, man ska visa sig tuff. Ja. Man ska göra de sakerna de anser att hockeyspelare ska göra. Det är mycket rakare spel i sig också på isen. Jag var inte så explosiv då. Jag hade inte vuxit klart ordentligt än. Och de ville ju att man skulle köra stopp och start på isen mestadels. Och det var ju inte min starka sida. Min starka sida var att tajma spelet hela tiden och tänka rätt och sånt. Och det var väl också en grej som jag märkte då att ja, okej, det här spelet kanske inte passar mig. Det upptäckte jag redan då. Så då hade man ju ändå det i aspekt. Liksom, okej, det här måste jag bli bättre på om jag skulle ha en chans att spela på den nivån som är där borta. Så det tar jag väl med mig mestadels. Men sen så du hittade ändå ganska, du var inte där så länge. Om jag har förstått rätt. Nej, 3 månader. Och sen tänkte du, nej, nu är det dags att vända hem igen. Ja, alltså, när coachen ställde vissa ultimatum till mig, då var det så här, ja, okej, okay, jag hade 2 val. Antingen så kunde han trada mig till QMJHL, som det heter, i Quebec. Eller så kunde han skicka hem mig.
Och då med kontakt med Pelle Svensson som var här då, så sa Pelle att men, vill du att jag ska hjälpa dig Ted så hjälper jag dig. Och det gjorde han. Så då tar han hem mig hit och sen så, ja, resten historia med det. Mm. Hur viktigt är det, det var ju såklart tufft där och då, men hur viktigt är sådana grejer för en karriär i slutändan skulle du säga? En sån resa eller? Att man får känna på lite, ja, men lite motgångar och lite andra kulturer och lite, ja, men åka på några plumpar som man tar jag sig tillbaka. Jag tror det är mycket viktigare än vad folk tror. Du lär dig aldrig någonting om du inte är med om någon slags setback. Det är egentligen då du kan bevisa för både dig själv och för andra vad du kanske går för. Och man lär sig inte av framgång direkt. Man lär sig lite grann om att det är okej, det är så här känslan ska vara. För att man ska vinna någonting eller det ska gå bra. För att man själv ska spela bra och sådär. Men man lär sig mestadels när det går tufft. Och som jag anser lite så här, om du är med om någonting tufft så är det någonting som förbereder dig inför vad som komma skall. Och det kan också vara likadant om du har haft mycket framgång, så är det någonting som livet ska balanseras. Så försöker jag se allting som. Och har man med dig genom livet så tror jag man kan ta sig igenom saker väldigt mycket bättre. Det var skönt vad det kom till. Tillbaka till Sverige efter det då. Det var skönt. Det var skönt. Ja. Även om det, hockeyn i början tror jag hade 2-3 öppna mål per match då när jag spelade i juniorerna. Och jag kunde inte göra mål. Självförtroendet var bara sargat. Och sen tog Björn Hellqvist in mig i tränarrummet och visade, han pratade lite med mig och förklarade vad han tyckte om saker och ting och gav mig extremt mycket stöd, för han såg ju min potential. Och så visade han bild, eller han visade en video eller tribute på Marcus Näslund. Mm. Och sa, kolla på hur han gör mål. Det här kan du också göra. För du får målchanserna på ungefär samma sätt. Så blir du bra på att göra mål på olika sätt, så kommer du alltid kunna göra mål oavsett vilken nivå det är på. Och det hade han ju rätt i, egentligen. Så det var otroligt bra att ha Björn. Sen fick han... Ja. Han och Pelle var ju med också när man fick debutera i A-laget och sådana saker. Så att, mycket att tacka dem för. Ja, det känns ju verkligen som att du har haft... är ett bevis på hur viktigt det är att ha en tränare eller olika tränare som tror på en genom karriären. Att det, ja, men alltså, jag tror det är så i hela livet. Jag tror oavsett vad du gör, så har du människor som tror på dig och ger dig chanser, så kommer du lyckas. Så länge inte du ger upp själv. Det är ju alltså, bara att ni sitter här. Ni får ju chansen att sitta här. Någon som tror på er att ni ska göra det arbetet så bra som möjligt för den här klubben. Och utan att någon tror på er så hade ni ju inte kommit hit. Och ni hade inte fått lära er de sakerna ni gör här nu varje dag. Över att spela in podd och sådana grejer. Man måste ha människor som tror på absolut. En. Och har man förmånen att få det, och att rätt människor tror på en, ja, då kan man ta sig väldigt långt. Ja, en blandning av att tro på sig själv också. Ja, tro på sig själv, ha ett visst skillset och hela den här biten. Förstå vad man är bra på. Kan man specialisera sig på en sak man är väldigt bra på, då kan man ta sig väldigt långt. Jag tror det är nog lättare att ta sig långt om du blir riktigt bra på att göra mål. Eller blir en riktigt bra passningsläggare. Eller riktigt bra defensivt. Om man nu tänker hockey. Absolut. Än om du är brett i alltihopa. Att du är hyfsat bra på allt. För då blir du utnyttjad på alla möjliga olika håll. Och det kan tära på många också. Att man inte riktigt hittar sin identitet i det man gör. Och då kan man inte gå riktigt 100% nej, i precis. Det. Nej, det känns som att det gäller oavsett vad. Blir du jättebra på en viss grej så kommer det troligtvis att ta dig ganska långt i livet. Liksom. Ja. Ja, och allting handlar om människor oavsett vad du gör. Det handlar ju om människor som ska tro på en, man ska komma överens och man ska göra saker tillsammans och hela den här biten. Det har jag lärt mig, genom hockeyn i alla fall. Och jag har förstått att det kan vara så i företag. Ja, men hallå alla lyssnare. I dagens avsnitt så vill vi berätta om Dib Travel. I vintern så valde vi att åka till Detroit där vi kollade på Moritz Seider & Company tillsammans med våra trogna partners. Då var Dib Travel det självklara valet för vår gruppresa. Varför undrar säkert ni? Jo, men det är inte bara för att det är Nordens snabbast växande reseföretag. Men deras användarvänliga bokningsportal förenklar också hela reseprocessen enormt mycket. Med Dib hamnar alla våra resekostnader prydligt på en enda månadsfaktura.
Och det är just därför det verkligen är en administrativ stjärnspelare. Tack så mycket till Dib Travel. Nu dyker vi in i avsnittet igen. Du har ju en sån tung period till kanske i karriären, och den, det är ju den i Schweiz som inte heller blev så lång som du hade tänkt. För när du åkte ner där så åkte du ner som kanske en av Europas eller Sveriges bästa centrar. Tycker du det? Just då. Där och då när du åkte från Rögle till Bern så var det ju det. Men det var ju strulig period där nere. Berätta lite om den perioden, för att den är inte, vi har inte pratat så mycket om den. Nej. Men berätta gärna lite om hur det var i Schweiz när det blev 4 månader drygt. Mm. Ja, men vi kom ju dit hela familjen, och det var ett väldigt fint ställe att komma till. Och organisationen och människorna där var ju förstklassiga med att ta hand om en och göra så att man känner sig välkommen. Och man märkte att den här klubben har varit framgångsrik mycket på grund av att de har tagit hand om sina importer väldigt bra, men framförallt spelarna och människorna runt omkring väldigt bra. Men med covid så blev det ju nedstängt hela tiden, och vi hade ju, det var ju någon sån här, jag vet inte, jag tror det var landet i sig som satte en regel med att okej, om en person i laget blir sjuk så ska alla sättas in i karantän. Och innan den första karantän, då gick det rätt bra, alltså då kände jag ju att hockeyn, den flyter på. Man gjorde väldigt bra saker och så vidare. Så kom första karantänen, och så sätts vi in 10 dagar i lägenheten. Och det var egentligen bara att vänta ut. Vi fick in spinningcyklar så att vi kan träna. Några andra träningsredskap. Inga direkt tunga vikter sådär. Men vi fick träna med genom, jag vet inte vilken app det var, men genom någon sån här Skype eller Teams eller vad det nu kan ha varit, något sånt. Så hade vi lite träningar med vår fystränare, kör lite Tabata-grejer, lite cykel, allt möjligt sånt under de 10 dagarna. Och sen var det tillbaka, och så var det match direkt, pang på bara. Och vi som lag gick väl inte jättebra då heller, och så satte det käppar i hjulen där, och så kom en karantän till in där, och så alltså var det samma visa igen. Och det är väl inte, det är inte lätt för någon i den situationen. Och det enda som var öppet egentligen var ju, tror ett shoppingcenter var öppet. Men staden var ju egentligen nedstängd. Allt var nedstängt i sig. Så det enda vi kunde göra med barnen, det var ju att gå till lekplatser och leka någonstans i området. Och sen var det hem igen, och så var i lägenheten. Liksom. Det var så det var i vardagen. Men i alla fall, vi åkte in i en andra karantän. Och sen så om andra karantänen var vid jul, eller om det var tredje karantänen, kommer jag inte ihåg. Men vi kom in i karantän under jul också. Så under jul, och jag vet inte om det gick över nyår också. Jo, det var det nog, att det gick över nyår. Så under jul och nyår, då var vi också instängda i lägenheten och fick göra det bästa av situationen där. Och jag hade förmånen att ha Kalle Andersson som lagkamrat då. Det var extremt bra. En väldigt härlig människa att göra med. Så han kunde vara jultomte till mina barn och sådana saker ändå. Ställa upp en singelkille. Så han hade inte mycket heller. Han var ju bara instängd själv. Mm. Så att han kunde komma över ändå. För vi bodde i samma byggnad kan man säga. Gjorde väldigt mycket för oss. Att kunna även dela det med han. Och sen så fjärde karantänen, då blev jag själv positiv, men jag hade ju inga symptom överhuvudtaget. Men då var jag ändå tvungen att stänga in mig i sovrummet från familjen. Så min fru i 10 dagar fick göra frukost, lunch, mellanmål och middag. Ställa in det innanför dörren och stänga igen. För om jag gick ut i lägenheten, skulle jag gått ut i lägenheten och någon då hade ringt vad man nu säger, polisen eller ringt någonstans, ja, då hade man fått 10 000 Schweiz franc i böter, motsvarande 97 000 kronor då, vilket också är så här, ja, man får nog hålla sig till reglerna lite grann. Så då gjorde man det, så man var instängd i ett sovrum i 10 dagar där också. Sen efter det så var det tillbaks, började spela matcher igen, och sen så kom jag inte riktigt exakt ihåg hur det gick till, men sen hörde Rögle av sig och frågade hur man såg på saker och ting, och man hade ju haft en hyfsad kontakt under hela tiden, och så kom ett erbjudande och
jag kände väl egentligen att jag bara ville hem. Så då gjorde man det. Och det var för att du ville hem för att det var liksom den situationen? Alltså att det var covid och så? Ja, men det var ju många grejer. Min fru blev gravid också med vårt tredje barn. Och vi var väl lite så här, ja, ska vi, om det är likadant igen nästa år, kommer det gå med tre barn, med en nyfödd? Allt det där, vad det innebar. Så vi var väl där och diskuterade om vi skulle satsa eller om vi skulle åka hem eller hur vi skulle göra. Men men på något sätt kombinationen med att man brinner för den här klubben så pass mycket också. Så kombinationen med det och så där, det i efterhand så var det helt rätt beslut för våra barn och familj och alltihopa. Och det känns som att Rögle BK ändå fungerar som en liten trygghet på det sättet att även om du sticker ut på några äventyr så känns det som att klubben har, ja, men funnits här som en plan B. Liksom. Om det inte skulle gå hela vägen där så finns det alltid liksom hemma. Liksom. Ja, och det har man väl haft förmånen då att människorna i föreningen ändå har låtit en göra det och göra de resorna och få de lärdomarna. Så det har man mycket att tacka för. Väldigt många människor. Tar du din fråga först? Nej, tar du det? Nej, men tar du det? Nej, jag bara ska säga att det måste vara skönt. Ja, det är klart att det är skönt. Men det är ju som en stor, alltså man känner sig ändå som en del av en stor familj här med alla runt omkring. Och man känner ju väldigt många som är fans till den här klubben och jag känner extremt mycket människor här runt omkring. Så man känner en stor delaktighet i det. Men det är ju ett lyckat äventyr härifrån. Får man ändå konstatera. Och det är ju de åren i Jönköping som ju gav ett SM-guld. Det blev inte här i Rögle som du hoppades på, men det blev ett SM-guld i HV. Mm. Hur var det att komma dit första gången när du kom till HV? Då hade du spelat i Rögle och du har varit 3 månader i Kanada, men du har spelat i Rögle hela livet. Och, du har ju ett namn här nere då i både Hockeyallsvenskan och Elitserien. Hur var det att komma till HV? Speciellt, det var ju igen, då var det ju första gången som man åkte iväg professionellt till en annan klubb. Och förutom den resan då till Kanada så man kom väl dit och man hade gjort det helt okej i elitserien med Rögle. Men inte någonting så här utöver det vanliga. Och jag fick höra att jag skulle ju välja nummer där uppe då när Stillman ringde mig och frågade vilket nummer jag ville ha. Så sa jag att ja, men 21 liksom, det har jag haft här. Och så sa han 21 är upptaget, det har någon annan precis tagit. Okej. Okay. Ja, och nummer 9 hade ju någon redan, för det hade pappa när han spelade här också. Så ja, men då tar jag 90. Och Stillman skrattade väl lite grann så sa han ja, men absolut, det kan du ta. Och sen fick jag höra i efterhand att jag tror det var Petrasek som hade suttit i omklädningsrummet och sa liksom, ska den där killen ha nummer 90? Vilken skalle han har den där. Vem tror han att han är lite grann så där. Och det är väl kul i efterhand så här, för man kunde ju ändå bevisa vad man gick för ändå där uppe. Var så det en identitets alltså kunde du hitta din identitet på ett annat sätt när du kom helt grönt till en ny klubb, tror du? Det här är Ted Brothén, hockeyspelaren. Ja, kanske. Man vet om att det man upptäckte då, det var ju att människor har inte förutfattade meningar om en. Nej, det är det jag menar. Alltså, kunde du hitta någon slags, det här är den Ted som världen ska se. Det här är den Ted jag vill vara för världen. Ja, men jag tror det är i kombination med att människorna i den föreningen fick en bara må så sjukt bra. Mm. Alltså, jag mådde extremt bra när jag kom upp dit och man kände verkligen att man kunde vara sig själv och dela sig själv med andra. Man behövde inte hålla inne på någonting. Och det gjorde så att man märkte också att när då Petrasek var där och många andra i laget, Marcus Nilsson och Johan Davidsson var skadad då. Han höll ju på att försöka reba sitt knä och sånt. Men man märkte ändå hur pass... Ja, men man märkte hur de betedde sig mot varandra gentemot lagkamrater och att skapa det här bandet. Så man märkte ju det här att ja, men det är inte konstigt att de har varit vinnande över tid. Mm. För de har liksom en kärna som håller ihop och som kan skrika på varandra och säga att de är säkert den idioten och den så här. Men att de ändå har en så ömsesidig respekt för varandra och vad de var bra på. Och lät alla vara sig själv.
det är en styrka i sig. Det var liksom ingen dömde på det sättet. Det var väldigt, väldigt lärorikt att se dem, ja, hur de betedde sig. Är det just sådana grejer som är avgörande för att kunna ta det där SM-guldet i slutändan? Jag tror det är extremt stor del i det. Alltså just att känna att, ja, men även om jag gör fel, att någonting går tokigt, så får jag inte, alltså jag får inte skit för det på det sättet. Det kan gå tokigt, gå fel, och det är mycket bättre att någon säger, du fan, du löser det nästa gång. Du försökte. Så länge du försöker så är det bra. Och bara få den uppmuntrande tonen av sina lagkamrater är extremt viktigt. Och det hade vi 2017 när vi vann där uppe också. Jag skulle komma in på det. Vad var det som var så speciellt med det laget 2017? Ja, men vi hade, alltså just allt runt omkring. Det är ju många profiler i det laget. Ja, det är det. Alltså för det första var det ju väldigt bra hockeyspelare. Mm. Och så hade vi turen också att få upp unga spelare som var extremt bra. De har haft väldigt bra karriärer nu i efterhand med Lawrence Pilot, Andreas Borgman, Kevin Stenlund, Elias Andersson. Alltså alla de här killarna har gjort det extremt bra. Så det var ju unga killar som kom upp som adderade och gjorde så att vi fick ett väldigt djup i laget. Så det var ju egentligen ingen kedja som var någon punching bag eller något sånt där. Och det var väl inte så heller att vi hade den bästa kedjan i ligan heller. Men vi plöjde och vi alla fick varandra att spela som bäst. Bara för att man uppmuntrar alla att göra det de var verkligen bra på. Chris Abbott var där. Anton Bengtsson var där. Ja. Och sen kom ni alla tre kommer hit sen också. Därifrån, hur är det att ha haft, och Niklas Hansson också där, väl? Ja, Niklas Hansson var också med där. Så att, Erik Andersson, nej, han var inte där då, va? Nej, det var han ju inte. Han var där året innan, ja. En hel del i alla fall. Han var där en hel del, ja. Som nu är här eller har varit här. Lite sidospår. Det är jättebra människor alltså, och som är drivna i sig. Alltså bara, och gör det de är bäst på. Håller inte på med en massa annat, utan gör det de är bäst på. Alltid. Man kan liksom verkligen lita på lagkamraterna i sig. Och just att man blir glad för varandras framgång hela tiden. Men de sista åren här i Rögle då, efter du kom tillbaka från Schweiz, det blev ju inget guld, men kunde du ändå känna att det fanns i laget? Hade du samma känsla här i Rögle då som du hade med HV 2017? För det var ju nära. Det var ju SM-final 2021 Växjö, och det var ju grundserieseger 22. Jo, men jag tror ändå det är samma. Nu var det ju svårt, för när jag kom hem från... Så här tror jag. Nu kom jag ju hem mitt i slutet av säsongen från Schweiz. Så jag var ju inte inne i den gruppen på det sättet. Så jag kan inte liksom egentligen dra några stora slutsatser. Hade vi skillsen till det? Absolut. Hade vi unga spelare som hade tagit extrema kliv? Absolut. Så det fanns ju alla ingredienser där egentligen. Det jag tror det är att det året då covid kom, då vi fick stänga ner innan slutspelet. Ja, det året hade jag en riktigt bra känsla. Ja. Alltså då kändes det som att, ja, men det här året då... Och då spelade alla på sin... Alltså då kändes det som att alla var på toppen av sin karriär egentligen. Ja, men jag tror alla... Jag tror alla kan säga att det var extremt roligt det året. Och att vi hade de ingredienserna som behövdes. Ja. För att vi hade fyra riktigt bra kedjor. Vår kedja, jag, Dennis och Sar, spelar otroligt bra tillsammans. Vi hade extremt bra backar i de vi hade. Och spelet i sig bara flöt på något sätt. Och vi blev bättre också. Det är också en sak. Man kan vara bra från start, man kan vara bra igenom, men om inte utvecklingen finns där, så är det också så här, ja, när väl ett slutspel kommer, hur blir det då? Men vi hade tagit steg hela den säsongen. Det hade liksom varit... Det blev bara bättre och bättre och bättre. Mm. Och när man då såg fram emot det här slutspelet komma skall, man hade den känslan. Så att det stängdes ner där, det var väldigt... Alltså, det var tråkigt. Ja, det var
det var ett tungt beslut. Ja, det var tråkigt. Åh, herregud vad tråkigt. Det var. Alltså när man tänker efter, man försökte egentligen bara tänka bort så här, okej, okay, det var det. Det var det, vi får göra det bästa av det. Liksom, så här. Ja. Okay, nu är det så här. Men i efterhand så bara, åh. Det var tufft då alltså. När man känner den här vittringen. Exakt. Jag hade vittringen. Och visst, det var andra bra lag också då. Men känslan var att vi hade... Och det är ju jättelätt att säga nu såklart att ja, men det var det året som jag tyckte i alla fall. Nu är det ju min sanning. Det är kanske inte någon annan sanning, men det är min sanning i alla fall. Det var det året. Men har du, nu när du tittar tillbaka på allt, vilka minnen får dig att dra lite extra på smilbanden en grå dag i november till exempel? Du menar genom hela karriären? Mm. Jag tror ja, men att, alltså att vinna och få göra hela det där och få dela det med fans och såna grejer. Och då man står där och man förstår hur många som ändå bryr sig och som är delaktiga i det här. För det är en sak att bara spela hockey, men någonting man förstod under coronapandemin också var ju att man har ju verkligen, när man har stödet i ryggen, oj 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 vad mycket bättre man spelar. Alltså det går inte att jämföra. Nej. Du behöver liksom inte tagga igång dig själv ibland. Om du har en liten halvknack idag, du har sovit dåligt, kanske inte ätit, du kanske spelar med lite magproblem eller du är förkyld eller vad som helst. Du inte har alla cylindrar där. Bara att åka ut till en arena som kokar, som liksom vill att du ska kunna prestera så bra som möjligt. Det får igång en. Så just att dela det där. Men ja, om man nu tar händelser så är det väl, ja, när man vann 2017. När man fick... jag menar, man fick vinna CHL-guld här. Och visst, jag var inte med i den finalmatchen. Men jag fick vara med i semin och fick bidra. Hattrick. Ja, jag fick bidra på bästa sätt där. Så faktiskt kände jag mig hyfsat mig själv i de två matcherna mot Frölunda. Det var väl egentligen de enda som jag kände mig som hyfsat mig själv under hela den säsongen. Jag kände inte alls som mig själv. Det var liksom inte någonting att känna igen. Så ja, det var det. Jag har dragit lärdomar av det. Man kan inte ta saker för givet riktigt ibland. När känner du att du, när peakade du hockeymässigt under karriären, känner du? Det tror jag var efter min käkskada. Eller egentligen tror jag att peaken var innan käkskadan. För precis innan där, då, så bra har jag aldrig känt mig. Och sen fick jag den där smällen som gjorde att man fick vara så här i... Vad hände där? Vad sa som sköt i ansiktet? Eller? Ja, han tyckte det var ett bra ställe att skjuta på. Kunde man ge sig fan på att det där han brukar vara bra på att pricka mål, så jag blev också överraskad. Ja. Varför kommer den här? Ja, det är inte längre, kan jag säga. Jag har sett han på träning och det är inte bra nu. Alltså missa målet? Ja, men det har varit skadad länge. Och inte pricka knappt. Nej. Det kommer. Han är så pass duktig så det där kommer. Men ja, det var... att vara utan mat i 10 veckor och komma tillbaka och vilja dra igång direkt, för man kände ju den här piken man hade. Och visst, det gick bra efteråt också. Men jag tror piken var nog precis innan den skadan. Och då är det så här, varför kommer den skadan? Ja. Ja, kommer lära mig något. Kom analytikern Ted in och, igen och ja, men lite analysera. Så här, då började, i efterhand då tänkte man inte så mycket. Då var det mer så här, okej, okay, man ligger på isen, man känner, man ruckar på tänderna och känner att alla tänder är liksom, man tror att alla tänder åker av. För att jag ruckar ju här, jag ruckar där. Allt var ju liksom, allt rörde på sig. Men egentligen så var det ju att det var av här bak. Och när det då var av här så ruckade jag ju på hela det här käkpartiet. Och så varje gång jag svalde så gick det ben mot ben så här, där bak. Och det gjorde det från lördagen till jag opererades på måndagen. Ja. Var det så, inne på sjukhuset. Och ja, det var ju bara att ta sig av isen och så in i sjukrummet. De kollar då och konstaterar att jaha, den här är av. Jag tror att jag ligger på isen och känner så här. Och så tror jag att jag liksom misstänker att den är av. Så kommer jag, så ser jag Dennis ansikte komma ner vid isen så här. Ner. Hur är det? Ja, du, jag tror käken av. Nej, är den av? Och fy fan! Ja, och så var det bara, ja, det var att ta sig av och så in på sjukhuset och ja, hela den. Det är också en grej, man tar sig igenom det. Ja. Och det är väl i efterhand som nu, jag har inte tänkt på det innan, men nu tänker man så här, okej, okay, kom den bara för att
jag var så jäkla bra. Kommer ändå och så skulle jag lära mig någonting av det, att inte ta det för givet heller. Och så är det. Är det sånt som tänker att allting händer av en anledning? Börjat bli lite så. Ja. Alltså, det man har fått gå igenom så har man blivit nästan lite andlig i sig. Lite grann. Jag har läst massa böcker och sånt också. Och lärt mig extremt mycket om hur man kan ta hand om sig själv och hela den här biten. Och det var i en bok där det stod, jag kommer inte ihåg exakt boken, men det stod: du får ofta vad du önskar dig, men kanske inte på det sättet du hade hoppats på. Nej. Och när jag tänker på den, så tänker jag på grejerna man har varit med om. Så bara, om jag ska vara med om det här, så kanske det här är någonting jag måste gå igenom. Så ibland är det, om man är med om något tufft, så är det kanske en förberedelse inför komma skall. Alltså det är ju känns ju som ett extremt skönt sätt att hantera det på, att tänka att okej, detta hände, det är tufft nu, men det finns något ljusare där framme, bara man tar sig igenom. Mm. Ja, och man får ju försöka hitta vägar till det bättre. Man kan ju ge upp också. Ja. Men ge upp är liksom, för mig finns det inte ett alternativ egentligen att ge upp på någonting, utan det är bara att ja, okej, nu är det så här. Vad kan jag göra? Jag gör det jag kan påverka. Och sen, det jag inte kan påverka, det lägger jag åt sig. Alltså det får ju sköta sig själv. Men jag försöker göra allting jag kan. Så när jag haft ångestproblem, ja, men vad gjorde jag då? Jo, jag tog reda på, vad är det som triggar igång ångest? Vad är det med det här? Så då blev det ju att jag slutade med kaffe, jag slutade äta socker, slutade äta kolhydrater och grejer. Och försökte sova rätt tidpunkter, försökte inte äta för sent på kvällen, försökte få sömnen så bra som möjligt. Alla de här grejerna. Och allt det har hjälpt den till att få må mycket, mycket bättre. Så ge upp på allvattnet? Nej. Alternativ? Aldrig. Nej. Jag skulle aldrig ge upp på någonting sånt. Utan liksom att acceptera situationen man är i. Det är likadant om man får en skada. Ja, men man kan gräma sig över att man får ett knäskada och att man inte kan spela till exempel. Men jag tror det tar längre tid för att komma tillbaka om du håller på liksom tänka att jag vill bara tillbaks. Så du stressar över det. Det är när du kan acceptera och slappna av i processen, det är då du, kroppen läker som bäst. Men har det alltid varit så? Är det liksom så för mig? Det är ute i fingerspetsarna sen du var liten att hantera saker på detta sättet? Nej, jag tror att man har lärt sig det genom årens gång. Saker man är med om. Det är liksom, det är som att åka till Kanada och få det nederlaget i sig, så lär man sig av det och sen går man vidare. Så det är många sådana saker, tror jag. Jag vet inte vad ni har varit med om. Ni ställer ju bara frågor och så svarar jag. Det är vår roll i den här. Ni kan ju komma nästa gång, får du intervjua oss. Tvärtom. Kan gärna ställa frågor. Ja, vi får ju uppnå någonting i vårt liv först innan vi, så att någon vill intervjua oss. Exakt, det är det handlar om, att det är faktiskt det handlar om. Ja, men man är ju med om saker för att sen kunna lära vidare till andra. Ja. Och jag tror det är därför många som är äldre plötsligt kommer in i vissa kanske positioner där de kanske blir chefer eller något sånt, för de har varit med om exakt situationer som kanske med de arbetena som de ska ha hand om har varit med i. Och då har de haft både bra ledare och dåliga ledare. Och så har de dragit lärdomar av det. Och så har de då kommit upp. Och ju äldre man blir, desto mer man är med om. Och då lär man sig. Ja, men du behöver motgångar och sorg i livet för att kunna känna genuin glädje. Liksom. Absolut. Det måste ju finnas både plus- och minuspoler i livet. Verkligen. Och det är det, om man varit med och vunnit så vill man ju dit igen. Ja. Och det är först när det går lite sämre som man uppskattar det där extra mycket. Då vill man bara till det där vinna. Då vill man bara till det där vinna. Man vill vinna. Jag har aldrig känt på att vinna i mitt liv. Har du aldrig känt på att vinna? Nej, jag vann någon fotbollskupp när jag var liten typ. Ja, du ser. Ja. Och hur kändes det? Kul? Det var kul. Det var kul? Ja, men jag har inte kommit dit igen. Nej. Kanske någon gång. Har du hållit på med någon sport? Ja, det är fotboll. Det är fotboll. Golf som hobby. Men utan, jag har spelat fotboll hela livet utan några som helst framgångar. Men det har varit kul. Och det är väldigt viktigt. Du har gjort saker tillsammans. Absolut. Med andra. Det är kul. Lagsport, det tror jag är nyttigt oavsett hur det går. Liksom. Det, man lär sig
att fungera i grupp liksom. Saknar du det där omklädningsrummet? Ja. Bara det här med att man gör ett mål. Mm. Man kollar på alla som är på isen. Man har ändå gjort det tillsammans med sin kedja. Eller de som är på isen. Bara så här. Kolla på dem och bara se glädjen hos alla. Ja. Yes, vi gjorde det här. Mm. Sen att fansen är glada, det är ju kul. Men man har ju ändå liksom... Man har ju sin bubbla med sina lagkamrater. Så är det. Gör det tillsammans är så sjukt roligt. Ja, men jag måste se... Liksom om Daniel sa ju om mål, att se hans genuina glädje. Mm. Det måste ju ge en själv också göra väldigt mycket. Absolut, det ger en riktig kick liksom. Mm. Så här, yes. Han fick göra det, men vi gjorde det. Och man gör det tillsammans. Ja. Men bara det här med att komma in på morgonen, ta en kaffe och sätta sig i soffan och snacka skit. Det är ju sånt som, alltså när man har en karriär och man är i ett lag, så har man ju sina kompisar där varje dag. Man går dit. Mm. Och så har man den gemenskapen. Så när man åker hem så är man ju rätt så, ja, man har ju fyllt upp sin sociala kvot. Ja, men precis, för dagen. Och när det där försvinner, ja, då blir det ju bara så här, okej. Nu är det tyst, nu är det tomt. Är det fler middagar med kompisarna då? Istället? Ja. För att det fyller upp kvoten, menar jag. Ja, jo, men alltså, jag har extremt bra grannar som jag har blivit bra polare med. Och sen har jag mitt gäng med Flash, som alla känner. Just det. Mattias Mauritsson heter han, och Sylle. Vi håller ihop och pratar varje dag med varandra. Och nu fick jag en perfekt övergång till rodklubben. Jag sa till rodklubben. Ja, men till ja. Jag har suttit där och vet, nej, det har jag inte. Jag har hittat någon. Anton har så bra frågor ställa hela tiden, men någonting som är definierande som vi har pratat om tidigare, det är ju det är alla som spelat hockey i Ängelholm, som i alla fall är födda på 90-talet, 97 och bakåt i alla fall, har ju varit en del av rodklubben. Mm. Och du nämner Mattias Mauritsson och Flash och Pan Lindborg. Berätta hur du var på rodklubben. Och berätta vad det är först och främst. Jag gör, du kan ju nästan göra det också. Det är roligt för du gör det. Du är ju poddgäst. Rodklubben nere vid ån. Mm. En asfalterad yta. Har du sett? Jag har ingen aning. Galler bakom ett av målen, öppet runt skog runt det andra. Alltså jag vet ju var rodklubben ligger, men jag har ingen aning vad ni pratar om. Mitt emot den byggnaden, rakt över vägen, där är en asfalterad plätt. Ja. Som är, alltså det står hockeymål där. Ja. Hockeymål och där är galler, alltså skyddsnät. Två bänkar, kanske två tre. Kanske två bänkar vid sidan om. Och varje sommarlov, varje dag, mellan 8 och 8 så spelades det en landhockey där som om det vore NHL. Alla var där. Det kunde vara Alexander Bergström från J20 och Tebriten från U15 typ som möttes. In med klubborna, man blandade lag och sen spelade man. Och spela. Vad har det betytt för dig och vad har det gett dig i din karriär, tror du? Ja, jättemycket. Alltså, jag tror alla som tänker tillbaka som har varit där, du inkluderat, men jag tror alla bara känner extrem glädje över det vi gjorde. Vi hade så sjukt roligt tillsammans. Mm. Och att det inte någonting är organiserat i träningsväg, utan vi åkte dit och visst, vi spelade inte på det säkraste sättet, för det enda man fick ha det var inlines och klubba. Man fick inte handskar. Nej, just det. För man fick inte göra massa dåliga klubblyft och sånt, så det slog på händerna och man skulle passa in pucken i mål eller bollen i mål mestadels. Så. Men det har ju varit många, om man ser till de som ändå, oavsett nivå man har tagit sig till, så har alla, eller de flesta har ju tagit sig till en bra nivå i hockeyn. Bara på grund av det. Man kan ju rabbla upp många namn som har varit många där. Liksom. Profiler där. Det är många profiler. Mm. Men just åka dit och så är det lunch. Ja, någon köper kebabrullar kanske och så sitter man och käkar det, så lafsar i sig och sen bara lira igen. Och bara lira. Det är glädje alltså. Vilken glädje. Är det så nu? Är det kids som spelar? Jag har ingen aning. När vi höll på, då utmanade vi ju old boys. Så vi hade vi nya mot old boys. Man spelade om planen, gjorde man det? Jo, det gjorde vi ju. Men vi arrangerade ju en sån här match mellan oss, nya generationen då, och old boys. Old boys, det var mer min brorsa Tim och hans gäng. Ja.
Så de hade ju, på den tiden så var det brorsan Tim och hans gäng, de hette Havsbaden Destroyers. Och så hade vi Göran Hall och de här grabbarna från Pomona Killers. Så de lirade ju mot varandra på sin sjuka namn. Och sen, jag tror jag åkte med säkert Tim någon gång när jag var yngre. Jag kommer inte ihåg direkt så mycket, men jag åkte säkert med och såg när de spelade. Och sen slussades man in där också. Och sen så blev det ju att vi var ju en, ja men rätt så en, profiler liksom, ja men det var ju Liljevall och jag, Sylvander, Flash, Dennis har varit med, även om inte han var överdrivet där. Jo, han var där en hel del också. Erik Martinsson har varit där, Jakob Lilja har varit där, Niklas Hansson har varit där. Jonstorp, han kom ju där med Hansson och Saar. Ja, när de kom in till hockeygymnasiet också, och där, då åkte de dit och lirade också. Hampus Lindholm har säkert varit där. Har varit med också. Så det är många. Du hör ju vilken namn som har varit där. Ja, det borde ju man göra ett reportage om det. Ja, nästan. Ja, men vi hade kunnat bjuda in alla ner dit någon gång. Ja. Och så göra ett reportage. En rådklubben reunion. Ja. Ja. Jag gick igenom en hårddisk, en extern hårddisk. Ja. För att jag skulle kolla på några klippen och sånt. Och då stod det så här rådklubben på en mapp. Och jag hade ingen aning om att jag hade en rådklubben mapp. Liksom. Gick in där. Ah. Det är ju liksom... när man kollar på alla de här unga... taniga killarna som lirar liksom. Och är det bilder på? Bilder på. Jag har både bilder på när vi lirar typ. Och sen hade jag bilder från den här Old Boys-matchen och sånt. Mm. Man ser det också. Roliga minnen att ha såklart. Verkligen. Och det konkades en hel del utrustning också ju. Ja, det gjorde det. Stackars Kent Sudden Bengtsson som fick... han bodde närmast. Ja, han fick ju förvara allt hemma hos sig i garaget där hela tiden. Man åkte dit och hämtade och sen. Det här vet jag inte om alla vet om egentligen. Alltså om man nu ser till... Om man ser till alla runt om Rögle så tror jag de kan tacka rådklubben extra. Otroligt mycket tror jag. Väldigt mycket för att det har kommit så många i just den generationen. Ja, 80. Säg 89 typ. 88-89 någonstans där. För David Laudius har också varit med. Ja, och Jocke Hilding också var varit där. Vad sa du? Ja, Jocke Hilding, precis. Ja. Så jag tror det är någonstans 88, någonting sånt. Och så till 90... Ja, men det var ju Soraniemi dem också. Ja, Soraniemi dem. Och Nico var ju med ofta. Och de är ännu äldre liksom. Ja. De är 80, det går nu, så det går nu en... Tobias Törnqvist har också varit med rätt mycket. Ja, alltså jag skulle säga det är 85 och, alltså från 85... till typ 95-96. Sen har ju en sån som Göran Hall har ju kommit dit och verkligen livat upp allt också. Ja, det är en extremt rolig människa. Ja, det är det. Så han som jag hade förmånen att spela med i Jonstorp sen också ett x antal år, Göran Hall. Ja, du har spelat med han. Ja. Så han, du har den förmånen också. Ja, den förmånen har. Oj. Ja. Stort ögonblick när han spelar med Göran Hall. Ja, nej, det så att många profiler på klubben. Ja, men det känns ju som att ja, men om man frågar alla spelare om de ska berätta för en ung hur, vad är det viktigaste? Ja, men det är roligt. Mm. Men det känns som att sådana här ställen, alltså så där alla har samlats och just haft roligt, ja, men är ett ganska stort bevis på hur viktigt det är. Liksom. Ja, men att bara gå ner dit och lira, du förmodligen lär du dig hata och förlora ännu mer, för du vill verkligen inte förlora där nere. Liksom. Nej, det vill man inte. Ja, jag gillar när en så oväntad plats kan ha ganska stor betydelse för... Och du ska bara veta hur arga folk blev om någon gick in och sköt ett slagskott eller något sånt. Mm. Herregud. Den här killen, han hade inte lätt efter att han hade dragit ett slagskott eller något sånt. Det var liksom, det var vissa så här oskrivna regler som det där gör man bara inte. Ja. Och då fick man skit om man gjorde de grejerna. Nej, det var otroligt. Ja. Nej, men det var just därför jag ville lyfta honom också. För att TBT är ju en av dem som kanske har... Jag menar i den generationen som är en del av rådklubbsgenerationen, kan vi kalla det så, som ändå har kommit ganska långt i hockeykarriärerna. Så att, Ja, ni rabblar ändå upp ganska många. Ja, men alltså, vissa var ju där mer än andra. Ja. Men om man nu ser till alla som har varit med så är det ju väldigt många bra hockeyspelare. Mm. Och jag tror ändå alla, om man frågar dem så tror jag alla kan se tillbaka på en rolig tid där nere som vi har haft. Skulle jag tro. Men det får ju ni i uppdrag att fråga. Det ska vi gräva fram en story om rådklubben. Ja.
Det kanske blir lagom till... Ni kanske måste ner och ta en bild på det. Ja, så vi... ni ser hur det ser ut nu och liksom här är det. Så att här. Folk förstår. Exakt. Ja, det finns, det finns något. Det finns här, har något vi, gör vi en, här har vi någonting. Här har vi någonting. Är vi klara med rodklubben nu? Ja, är vi klara med det? Jag tror det. Ja. Är vi klara med, podden? Är vi klara med podden? Vi kan prata om detta i 1000 år. Ja. Men, vi börjar väl i alla fall röra oss mot någon form av slutpunkt, tror jag. Mm. Jag vet inte hur länge har vi pratat nu. Vi har pratat i lite mer än en timme. Jaha. Så det går snabbt. Ja. Det går snabbt. Är det jag som pratar mycket då, kanske? Nej, det är vi. Jag tror alla. Det är mycket, ni har bra frågor. Mycket vettigt att säga. Och det är ju det som är skönt med podd. Vi kan ju bara... Mm. Jag kan bara prata på. Men, kan man... finns det vet du någonting? Vad händer nu? Om man ska avsluta där? Det är för mig eller för avslutningsämne. För mig eller för Rögle? För dig. Jaha. Vad väntar han för till på det? Jag vet inte. Ska ha en ny skylt på bröstet? Ja, men det måste man ju skaffa. Mm. Men just nu läser jag matte 3B. Matte C heter det på min tid. Med min tid också. Derivata, polynom, räkneregler, potenser, faktorisera och grejer. Den är jag precis klarad av i gymnasiet. Jag tror också jag är precis klarad av matte C där. Ni gjorde det? Ja, så har vi klarat det så klarar du. Alltså det är så mycket information på kort tid. Mm. Alltså jag gör ju det här 100%. Så det är under typ en och en halv månads tid ungefär. Mm. Det är så mycket information. Ja, och så är man ju inte van vid studieteknik och sådana saker. Nej. Och så har man inte precis gått då matte B, som det hette på vår tid. Så man måste ju uppdatera sig med allt det också. Men frågan är, har du en sån här grafritande miniräknare? Jag var tvungen att köpa en sån. Jag har inte haft den nu fram till nu när jag snackade med min syrra, tror jag det var. Hon var hemma hos mina föräldrar, så snackade jag med henne och så sa jag att jag vet inte, jag måste nog ha en bättre miniräknare eller något sånt. För jag hade någon liten, jag vet inte, någon, inte en så komplex miniräknare hemma. Och då sa hon, mamma och pappa har ju en sån. Och så tog vi fram den och så sa mamma då att ja, men det här är ju vår bra pappa. Men det var ju min gamla från när jag... För jag gick ju matte C. Ja. Men det krockade rätt mycket med hockeyn och jag var inte jätteintresserad över det. Jag satsade ju på hockeyn då. Mm, mm. Så det liksom gick inte hand i hand. Men jag har en sån, så den ska jag använda nu. Men då, idag faktiskt ska jag använda den. Men det känns, läser du av en anledning eller är det bara för att... Ja, men jag läser för att, om man säger så här. Jag vill komma in på vissa program om det är så att jag ska studera. Om inte någonting dyker upp. Jag är öppen för vad som helst och allt som dyker upp kommer jag verkligen att överväga. Men så länge inte det har hänt. Och jag har funderingar på vissa grejer som man kan starta eget och sådana saker också. Som jag har känt. Ja, men vissa grejer är att jag har känt att det här saknas. Så jag har gjort vissa affärsplaner också som jag funderar på. Men framförallt då så bara men för att jag ska vara mogen för att göra det här. Och om jag vill vara bra på. Låt säga att jag inte håller på med hockeyn och jag ska hålla på med företagande. Ja, men då är det det här som jag känner att det här hade jag velat ha i grund. Och då är det de här programmen jag vill gå. Och då krävs också att jag har den här matte 3B. Och då vill jag ha den, ett godkänt på den. För jag har ett IG från gymnasiet. Ja, ja. Men jag vill läsa upp det till helst så bra betyg som möjligt. Men man får ju också förstå sina begränsningar lite grann också. Jag kan nästan känna mig lite avundsjuk på här just nu. För det känns ändå som att du börjar på en helt ny kula. Känns ju spännande liksom. Ja, det är det. Klart läskigt på många sätt, men du kan ju göra precis vad du vill nästan. Ja, men just nu känns det så faktiskt. Ja. Men det är ju sådär, man... Det är ju... Ja, ingenting är ju säkert med någonting. Det är ju liksom en osäkerhet i sig. Men jag känner mig så trygg i det på något sätt. Mm, det känns ju kapitel 2. Första kapitlet, hockeyspelare. Nu är det kapitel 2 som... Det är det ju. Man går ju vidare i livet. Livet är ju så mycket mer än egentligen bara hockey. Det har man ju verkligen förstått. Ja. Innan så var det liksom bara så att hela livet är ju hockey. Men man tänker inte... Förrän det har gått en tid då man är utan det. När det har gått 6 månader till ett år man inte har varit involverad i det riktigt. Då bara så här... Men,
Vad har jag gjort? Det har gått i ett. Exakt. Man tänker inte på det. Jag tror inte man ska tänka på det egentligen heller. Fokus ska bara vara att jag ska spela så bra hockey som möjligt. Jag ska vinna med mitt lag. Jag ska göra det bästa av den här tiden. Jag ska inte tänka eller oroa mig för det som komma skall. Och det är väl både positivt och negativt. Men jag tror för hockeyspelaren i sig så är det nog bäst att bara fokus på det de ska göra. Ja, det är som är väl positiva och negativa med att verkligen brinna för något och verkligen vara inne i något är att det känns som att livet snabbspolas nästan. Mm. Att helt plötsligt så sitter du här liksom. Ja. Och då var det den karriären över liksom. Och det går sjukt det går så jäkla snabbt. Det går snabbt. Ja, men det är ju bara att kolla på sina egna barn, hur snabbt de växer, alltså hur snabbt tiden går. Snart ska du bli pappa. Ja, bara en sån sak. Ja, men alltså det känns ju konstigt i sig. Plötsligt så är den dagen. Ja, men plötsligt är den dagen där. Ja. Och så tar man det därifrån. Och det, allting som... Man kan ju tänka på olika sätt med det också. Jag försöker bara se det som en rolig grej nu. Att, ja, men nu går jag vidare och så gör jag någonting. Kommer alltid på något sätt vara connectat med Rögle. Så det... Sen hur det blir, eller vilken roll det blir, eller vad den än må vara. Så får vi se. Jag vill säga till om du har hjälpt med, vad är det, K plus M eller är lika med Y eller vad? Ja, precis. Vad är det? Ja. Fråga Anton då. Ja, ska jag. Han är skickat lite yngre, han har fortfarande kanske lite mer färskt i minnet. Hur länge sedan var du var i skolan? Gymnasiet och läste matte var väl 6-7 år sedan. Ja, okay. Mm. Det är inte som oss. Nej, exakt. Högskolan var väl 2 år sedan. Ja, det också. Ja, det också. Ja. Nej, men... Vi får nu säga stort tack. Ja, det är jag som ska tacka. Det är för den här timmen, men också för hela karriären. Mm. Och för minnena. Mm. Oavsett om man är på rollklubben eller efter CVL-titeln här 22. Ja. Så. Men varje gång, kan ni göra så att varje gång ni får in någon som är från rullklubben. Har du spelat på rullklubben? Ja, så måste de berätta någonting om det. Det är ingen dum idé. Eller någon historia, om de har ett minne. Det är eller ingen dum idé. Det ska vi... Vad är det än att vara? Ja, nej, det ska... Det tycker jag att ni borde tänka på. Rundar vi? Det är så. Det gör vi. Tack för att ni har lyssnat på det här avsnittet och tack Ted för att du kom hit. Tack. Så, tack.